Nu ska vi prata om elektromagnetisk induktion. Vi har sedan tidigare ström genom en ledare i upphov till ett magnetfält. Men ett magnetfält kan även alstra en ström. Och det enda vi behöver är då ett magnetfält. Och sen behöver vi ha en ledare. Och sen så kopplar vi det till en ampermätare. Och så rör vi då ledaren i magnetfältet. Och nu såg vi att det alstras en ström och vi fick antingen att den var positiv eller negativ beroende vilken riktning vi då rörde på ledaren. Så nu ska vi klara hur det här sker. Jo, vi låter en ledare med längden L röra sig med konstant hastighet vinkelrätt mot ett homogent magnetfält. Det kan se ut på följande sätt. Här är vår ledare med längden L. Den rör sig då vinkelrätt mot ett magnetfält. Ledaren består av elektroner och varje elektron påverkas av en magnetisk kraft. Som då ges av Fm är lika med Q gånger V gånger B som är riktad mot ledarens vänstra ände enligt högerhandsregeln. Det ser på för en sätt. Vi tänker oss alla elektroner som kommer påverkas av en magnetisk kraft som då drar dem mot ledarens vänstra ände. Ledarens vänstra ände blir negativt laddad eftersom den får ju överskott på elektroner och ledarens högra ände blir positivt laddad för den kommer då ha underskott på elektroner. Så den vänstra änden blir negativt laddad för att få överskott av elektroner, för elektronen drar sig ditåt. Det kan bli att det blir ett underskott på motsvarande andra sidan av ledaren och då blir den positivt laddad. Och detta medför att en spänning induceras mellan ledarens ändar och därmed alstras ett elektriskt fält i ledaren. Så induceras en spänning med ändarna, det kallar vi för E. Så. Låt den inducerade spänning betecknas E, vilket ger den elektriska fältstyrkan att den är den inducerade spänningen dividerad på längden på ledaren. Och det elektriska fältet påverkar elektronerna med en elektrisk kraft som beror på elektronens laddning och fältstyrkan. Vilket innebär att vi kan skriva med hjälp av fältstyrkan att den elektriska kraften blir elektronens laddning multiplicerat med den inducerade spänningen, det vill säga på ledarens längd. Den elektriska kraften på elektronerna verkar i motsatt riktning till fältriktningen mot ledarens högra ände. Så det innebär att vi kommer få att elektronerna påverkas då av en elektrisk kraft mot ledarens högra ände. Som vi då markerar ut. Till en början har vi att den magnetiska kraften är större än den elektriska kraften, men i takt med att elektronerna rör sig mot ledarens vänstra sida ökar den inducerade spänningen tills vi har att den magnetiska kraften är lika stor som den elektriska kraften och den inducerade spänningen antar ett konstant värde. Så när vi börjar med att röra ledaren så kommer vi då elektronerna att röra sig mot den vänstra änden, men de är inte så många i början, vilket betyder att den magnetiska kraften är ju större än den elektriska kraften. Ju fler som då rör sig mot vänstra änden, desto större blir då spänning över ledaren. Ju större spänning, desto större blir elektriska fältet. Därmed blir då den elektriska kraften på elektronerna större tills den är lika stor som den magnetiska kraften och då har vi ett konstant värde på den. Inducerar spänningen när vi drar med konstant hastighet. Så vi har att den magnetiska kraften är lika stor som den elektriska kraften. Vi sätter de två uttrycken lika med varandra och så löser vi då ut den inducerade spänningen. Då får vi den så kallade generatorformen. Inducerad spänning är lika med längden på ledaren, multiplicerat med flödestätheten, multiplicerat med farten på ledaren. Och E kallas även den inducerade elektromotoriska spänningen, förkortat EMS.
Om ledaren ingår i en sluten krets kan den inducerade spänningen driva en ström genom kretsen. Nu har vi bara kollat på en ledare i ett magnetfält. Men om vi då kopplar den så att den ingår i en sluten krets, då har vi precis samma scenario. Men vi har då i sådana fall att vi får en spänning över ledaren och det kommer då driva en ström i kretsen. Och den inducerade strömmen går då från pluspol till minuspol utanför ledaren. Men inuti går den från minus till pluspol. Och det här gäller då så länge som vi drar med konstant fart. För vi måste få en inducerad spänning för att sen kunna få en inducerad ström i våran krets. Det som händer är att elektronrörelsen utanför ledaren innebär att laddningen vid ledarnas ändar minskar eftersom vi transporterar elektroner. Vilket medför att den elektriska fältstyrkan inuti ledaren minskar och därmed den elektriska kraften. Så vi får alltså att den elektriska kraften avtar när vi låter ledaren gå genom magnetfältet. Vilket ger då att den elektriska kraften är mindre än den magnetiska kraften. Ja, då kan även se det som att den magnetiska kraften är större än den elektriska kraften, vilket ger att elektronerna rör sig mot ledarens vänstra ände igen, vilket ger att strömmen i kretsen upprätthålls så länge ledaren behåller sin rörelse. Och nu kommer vi gå in på Lenz lag. Lenz lag innebär att en inducerad spänning i en sluten krets ger upphov till en inducerad ström med sådan riktning att orsaken till induktionen motverkas. Och det här behöver då förtydliga lite. Vad menar vi med det här? Antag att en slinga dras genom ett magnetfält med farten V. Vi kan rita en bild på det hela. Så vi har ett avgränsat magnetfält och så har vi då en slinga som vi drar genom magnetfältet. Och då är bara markerat den här delen av slingan eftersom enbart den del av slingan som är vinkelrätt mot rörelseriktningen kommer att inducera en spänning mellan sina ändar. Så även fast de här delarna av slingan ligger i magnetfältet så kommer de inte att inducera en spänning eftersom de inte rör sig vinkelrätt mot slingans rörelseriktning. Så vi kollar bara på den här och då använder vi precis samma tillvägagångssida. Då kommer vi få att den nedre änden kommer bli negativt laddad och den övre änden blir positivt laddad. Då får vi då en spänning mellan ändarna och eftersom vi har sluten krets så kommer en spänning att driva en ström från pluspol utanför ledaren till minuspol. Och inuti ledaren så går det då från minus till pluspol för en inducerad ström. Vilket innebär att här har vi en ledare i ett magnetfält som det då går en ström i. Alltså kommer den att påverkas av en magnetisk kraft. Vi använder höghandsregeln för att ta ut riktningen på den kraften. Så tar vi ut riktningen på kraften och det kan notera då är att den riktningen är motsatt till slingans rörelseriktning. Så högerhandsregeln ger att ledaren påverkas av en kraft som verkar i motsatt riktning till slingans rörelseriktning. Vilket innebär att om vi vill dra den här slingan så den här ledaren kommer genom magnetfältet, då måste vi använda en kraft för att kunna dra den med en konstant fart. Eftersom den ström som induceras har en sådan riktning att det vill motverka sin orsak. Orsaken till att det induceras att vi drar den åt höger, alltså induceras det då en ström med sådan riktning att den magnetiska kraften är i motsatt riktning, det vill säga åt vänster. Lenz lag kan ses som en konservativ lag som inte gillar förändringar av magnetiska fält. Om en förändring sker så reagerar Lenz lag för att återställa den ursprungliga situationen gällande magnetfält. Vi ska ta några exempel. En cirkulär ring befinner sig i närheten av en spole. Ingen ström går genom spolen. Så att vi har en spole. Och sen har vi då en cirkulär ring i närheten av spolen. Nu händer ju ingenting.
Men sen låter vi då en ström gå genom spolen. Och då händer följande. När en ström går genom spolen så repellerar ringen. Detta på grund av Lenz lag. Och då ska vi då förklara hur det sker. Vi kan ta en bild. Här har vi våran spole och våran ring. Vi har inte slutit kretsen, vilket innebär att det går inte någon ström igenom spolen. Alltså har vi då inget magnetfält. Sen sluter vi kretsen. När en ström går genom spolen ger den upphov till ett magnetfält. Så om vi sluter kretsen så får vi en ström som går då genom spolen, vilket innebär att det kommer att alstras ett magnetfält. Och tar vi ut riktningen så får vi att den här delen blir en nordpol, den blir en sydpol, vilket innebär att ringen känner av ett magnetfält. Och enligt Lenz lag induceras en ström i ringen med sådan riktning att den motverkar det magnetfält som har bildats av spolen. Och vad gör då ringen? Jo, den vill ju inte ha ett magnetfält här. Så den måste ju inducera en ström med sådan riktning att den ger upphov till ett magnetfält som har motsatt riktning. Så det totala magnetfältet blir noll. Och magnetfältet som den inducerade strömmen ger upphov till har motsatt riktning gentemot spolens magnetfält. Och därmed repellerar ringen. För nu får vi då sydpol mot sydpol. Där vet vi att det repellerar. Och eftersom ringen har mycket större massa än spolen, att det är den som kommer att repellera. Och samma princip kan man använda för att få följande effekt. Det gick kanske lite fort. Vi tar det lite långsammare. Nu är vi redo att ta ett exempel. Ett flygplan rör sig vågrätt med farten 810 km i timmen på södra halvklotet. Jordens magnetfält inducerar en spänning på 0,42 volt mellan vingspetsarna på flygplanet, vars avstånd är 32 meter. Bestäm storleken på det magnetfält som ger upphov till den inducerade spänningen. Ja, vad vet vi då? Jag vet längden, vilket innebär att vi har längden på ledaren som är 32 meter. Vi har planets fart, 810 km per timme, vilket vi börjar om till meter per sekund. Och det blir då 225 meter per sekund. Och sen har vi den inducerade spänningen på 0,42 volt. Och då använder vi oss av formen, inducerad spänning är lika med längden på ledaren, farten på ledaren och sen då flödesstatheten. Löser ut flödesstatheten och sen sätter vi in den inducerade spänningen, längden på ledaren och farten. Och då får vi ut flödesstatheten i Tesla. Räknar vi ut det här så blir det 5,8 gånger 10 upphöjt till minus 5 Tesla. Det kan vi skriva med lämpligt prefix så vi får 58 mikrotesla. Så storleken på magnetfältet är 58 mikrotesla. Vi fortsätter med samma exempel. Vi ser att vi har ett flygplan som rör sig vågrätt med farten 810 km i timmen på södra halvklotet. Avgör vilken vinge som blir positiv. Då kan vi rita upp våra flygplan. Egentligen bara ledaren, det vill säga i det här fallet vingarna. Och vi ser här då från ovan, så var ett flygplan som flyger genom ett magnetfält.
Och det är bara den vertikala komponenten av jordens magnetfält som är vinkelrätt mot planets rörelseriktning. Och eftersom vi är på södra halvklotet, ja, då kommer riktningen på den att vara in i papperet. Så då har vi ritat ut riktningen på magnetfältet. Sen har vi en ledare då som rör sig i magnetfältet. Vi kan bara att ledaren kommer påverkas av en magnetisk kraft. Men egentligen är ju då elektronerna som påverkas av en magnetisk kraft. Så vi ritar ut en elektron. Vi har att den rör sig i den riktningen, längs planets rörelseriktning. Vilket betyder att strömmen rör sig i motsatt riktning. Så vi kan lämpligtvis rita ut strömriktningen. Och då kan vi se som att vi har en laddad partikel som rör sig i ett magnetfält. Och då använder vi högerhandsregeln för att bestämma riktningen på den magnetiska kraften. Då har vi bestämt riktningen på den magnetiska kraften. Det innebär att elektronen kommer dra sig mot den här sidan av vingen. Vilket innebär att där kommer vi få ett överskott på elektroner. Då blir den negativt laddad. På den andra sidan då får vi ett underskott av elektroner. Då blir den positivt laddad. Och det innebär att vi får en inducerad spänning. Vi kan skapa ett elektriskt fält. Alltså kommer elektronerna att påverkas av en elektrisk kraft som verkar då i motsatt riktning till fältlinjerna. Och då har vi ritat upp hela situationen igen. Och då ser vi då att det är den positiva. Och då har vi ritat upp hela situationen. Vi ser att det är den högra vingen då som blir positiv. Så vårt svar är att planets högra vinge blir positiv. Vi tar ett sista exempel. En koppartråd kan glida friktionsfritt på två horisontella och parallella skenor. Vi kallar dem för C och D. På 4,5 cm avstånd från varandra. Och det ser ut på följande sätt. Här har vår koppartråd. Här har vi två skenor. Och sen har vi lagt på ett magnetfält. Och resistorn har resistansen R lika med 0,50 ohm. Och resistansen i tråden och skenorna kan försummas. Mellan skenorna finns då ett vertikalt riktat magnetfält med flödeshastigheten 0,22 tesla. Bestäm hur stor dragkraft som behövs för att ledaren ska röra sig längs skenorna med den konstanta hastigheten 4,0 meter per sekund. Och riktad enligt figur, det vill säga åt höger. Så vi vill att den här ledaren ska röra sig genom magnetfältet med konstant hastighet. En ledare som rör sig i ett magnetfält påverkas av en magnetisk kraft som beror på ledarens längd, dess fart och flödeshastigheten på magnetfältet. Denna kraft är en effekt av Lenz lag, vars riktning är i motsatt riktning till ledarens rörelseriktning. Om ledaren ska röra sig med konstant hastighet så måste dragkraften vara lika stor som den magnetiska kraften. Annars så får vi ju inte en konstant hastighet. Så dragkraften F ska vara lika stor som magnetiska kraften. Och den magnetiska kraften ges då av följande att vi har en ledare som rör sig i ett magnetfält. Vi har längden på ledaren. Vilket betyder att det går en ström genom ledaren, för det induceras en ström. Och sen har vi då flödeshastigheten på magnetfältet. Och för att få ut den inducerade strömmen så behöver vi ha den inducerade spänningen. Och då använder vi följande former. L är längden på ledaren, V är farten på ledaren och B är flödeshastigheten på magnetfältet. Och vi har ju en sluten krets, vilket innebär att det fortfarande är ohmslag som gäller. Så ska vi ut den inducerade strömmen så tar vi den inducerade spänningen dividerat på resistansen. Och använder då uttrycket för inducerad ström i vårt uttryck för kraft. Vilket innebär att vi får följande. Så, sen har vi då inducerad spänning kvar. Sätter vi in det också. Så då får vi att den magnetiska kraften, vilket då är lika stor som dragkraften, beror på längden på ledaren som vi tar i kvadrat. Flödeshastigheten som vi tar i kvadrat. Farten på ledaren. Och sen så dividerar vi med resistansen. Och alla de värden är givna. Så om vi sätter in dem så får vi att det här blir 7,8 gånger
10 upphöjt till minus 4 newton. Det vill säga 0,78 millinewton. Så det innebär att dragkraften måste vara 0,78 millinewton om vi då ska kunna dra det med konstant hastighet genom magnetfältet.